Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Idag med video blir det lite taco-gratäng. Det blev så mycket gratäng nu för att jag var meningen att jag skulle göra som taco. Men jag hade med taco-bröden och allt blev bara dåligt av det sen. För jag åt inte så mycket igår. Så här är resten sen igår. Så fick jag skrapa av det, ta bort dem eller skalen. Så blev det så här sen. Men här är gurka, tomat, paprika, sallad, ost, gräddfil och salts eller rödsås. Så det ser lite konstigt ut, men jag har inga chips heller till så att ni får äta utan. Då var det söndag. Idag. Vad händer idag då? Inte så jättemycket. Gör det inte. Tänkte, jag ska läsa lite dagens kommentarer. Nu sitter och äter, tänkte jag. Om det är något som skrivet. En kommentar, en som skrivit varför jag filmar Epo. Jo, det är för att jag gillar Epo och sånt. Idag igen, kommentarerna. Jag älskar bilar och sånt, gör jag. Och Epo och sånt. Så att... ja. Men, ja, det är ju så som det är. Jaha. Vad har ni gjort i helgen då? Och lite jommel, lite kallt, men ja, det går bra. Det ska ner magen så att... Och sen är också ost på, det kan man inte säga. Eller ja, jag vet inte. Ja, jag vaknade vid 10:45 då, gjorde jag. Och har faktiskt gjort rent min säng klart. Bäddat den, gjort fint. Har bytt lakan och sånt på den. Så det gjorde jag imorse. Det har jag gjort. Så att, ja, jag skulle ha gjort en mukbang igår, men jag känner att allt ska göra det. Det var så mycket som hände i mitt liv och så hände överallt, så nej. Det vill bli en söndags mukbang i avstället faktiskt. Som sagt, jag är fortfarande lite små runt halsen, som vanligt. Jag vill inte gå över. Efter flera månader. Vet inte vad som är felet. Jag nu börjar ha också Paralympics heter de. Jag också sport. OS. Och det blåser rätt mycket och det är mulet. Och det regnar måste.
Jag bara tvärs till lite grann i morse att det regnade rätt så mycket så att man blev lite viktare. Men jag ser nog mer gjorde jag. Tog hållen uppe sen jag äter. Jag ska skaffa så jag kan inte slika sen jag äter till så att jag slipper ha det här när jag äter. Jag ska göra någonting bättre situationen. Dricka lite pärlika, känns det ut. Till sista drickan, jag hade den. Ja, vad händer idag då? Som sagt, inte så jättemycket om man nu har sagt det, men chilla. Ja, chill söndag, helt enkelt. Nu ska jag försöka spela in lite mer mukbang på kanalen, ska jag göra. Det kommer att komma ut nu i veckan, någon tid. Ja, sån fin sommarbil. En sån är vit. Ja, klockan är 12:15. Jag har frukost från en halvtimme sedan ungefär, lite mer. Sen direkt på lunchen. Så att, ja. Jag åt bara två mackor och min frukost åt jättehunga. Men nu lite senare blir jag hungrig igen. Så att, ja. Nej, lite chips i detta var gott, tacochips. Känner jag. Men det funkar rätt också. Men man har väl lite mer mat i alltså. Klart nu när jag har mätt snart också. Men det är rätt mycket av det. Faktiskt. Jag känner mig så trött jag. Trött hela kroppen. Det är inte varför. Men det är så när man mår bra. Jag brukar alltså ha salladsdressing till tacosen. Men vi testar något nytt. Jag hade faktiskt tacos i fredags. Då hade jag sån här holiday-sås till. Men det var inte riktigt gott. Testa grejer till igår. Faktiskt mycket goda var det. Så att man... Ja. Vad ska man säga?
tidning och fort. Måndag morgon bytte jag. Eller morgon. Ja. Då ska man väl återgöra och jobba igen. Så att det. Ja. Alltså, snacka om igår. Gud vad polisbilar jag alltså. Jag såg rätt många jag gjorde på kvällen. Helt sjukt. Men det är bra att polisen är faktiskt. Så det som hände med mig också. Och allt annat skit. Så mat så händer. Jag börjar känna mätna faktiskt, det gör jag. Så kommer jag inte att ta upp allt. Jag fick lite grann över. Kasta. Usch, nu känner jag mig mätt på låten. Ja, jag hoppas att ni gillar min video. Lite tacorester som igår och fredags. Så hörs vi, syns vi i nästa video. Det kan jag lova. Hejdå!